Man kan behålla pucken i Helsingborgs ägor där. Nu är det dra på för fullt och då har vi mål! Ja, bra skott. Müller i målgörare där. En stenhård skott ifrån 0-1 i match. Ja, checket ut det här. Det var väl därför Helsingborgs spelare hamnade i klippan. Då har vi mål! Ja, man ska inte bara utvisa, så enkelt är det ju. Och så har ju vi möjligheten. Ja, vi har med oss en Helsingborgsspelare också. Men vi har ju, vilket läge det blev, vilket mål det blev. Och så är man väldigt förbannade på varandra. Ja, jag vet inte vad som hände riktigt där. Ja, då ser vi det här. Jari Tolsa målgörare. Christian Ruisma sista. Alltså, välkommen till LG Sports som idag sänder via LG Stream. Vi ska se om vi kan lägga den i bild. Borde vi ha här någonstans. Är du intresserad av att streama? Och vill du sedan ta betalt? Ja, då har du möjlighet att använda LG Stream TV. Okej, vi skyddar oss ut till matchen. Den startar ju vad vi kan höra. Vi skyndar oss tillbaka. Då kör vi. Bra mål! Ja, det kom överraskande. Väldigt överraskande. Och... ja, vi är till att vara på tårna. Första sekunderna utav... ja, det blir Helsingborg som tog hand om det där. Ja, det blir jobbigt. Det var ju, som vi nämnde tidigare, ett väldigt viktigt mål, nästa mål. 1-3 i matchen. Och där har vi slutsignalen. Det blev alltså Helsingborg som tog hem det hela. Oftedal får vi välförtjänta kramar utav medspelarna. Då tittar vi på hur det ser ut där. 1-3, 0-0, 1-2, 0-1. Och ja, vi har på skottstrecket och helheten. 36, Varberg kommer ju tillbaka där med hyfsat tryck i sista perioden. Och då ser vi, ja, vad ser vi där? Vi ser Hosedalen, Kallinge. Ja, det ser ut som Hosedalen ska ta den här matchen faktiskt. Då kommer Kallinge, då blir ju ramarskri i Blekinge och trean. Om inte man fixar det här. 4-2 ser väl ut som HC Dalen ska ta det hela. Och så har vi den här matchen av Varberg-Helsingborg, 1-3. Rätt vi ser det idag för Helsingborg. Panterna, ja, de gör bra ifrån sig. Det är fantastiskt bra. 6-3 mot topplaget Nybro Vikings. Och så har vi Tingsryd och Halmstad. Ja, Halmstad är... har ju tagit matchen här. Då får vi gratulera Halmstad. Det gör ju att serien blir ännu mer intrikat än vad det redan är. Medan publiken lämnar banan så ska vi snabbt hoppa in i våran studio. Okej, då är vi inne i värmen igen. Väldigt mycket mylleri som faktiskt gjorde två mål idag. Gjorde en bra insats i de bakre regionerna. Och så var han ju offensiv också, så att... bra jobbat utav Müller idag. Två mål och sedan 1-3 i matchen totalt. Oftedal gjorde också en bra match i Helsingborg, målvakten. Och tittar vi i Viper så naturligtvis... ja, det var ju olyckligt där för Torstensson, det målet som kom in. Det hade bara gått några sekunder, 11 sekunder. På tredje sista perioden när Helsingborg gjorde 1-3 där. Annars hade det väl kanske blivit en annan typ av match. Men man vann ju skottsasticken i alla fall i Vipers i sista perioden. Så att man försökte verkligen. Vi gör så att vi tackar för idag ifrån LG Sports. Hoppas att du tittar på oss när det finns möjlighet nästa gång. Vi vet att vi sänder väldigt mycket hockey. Så att det är bara att hålla ett öga på LG Sports TV. Idag så sänder vi via LG Sports Stream och den har du, informationen har du där. Vi tackar så mycket ifrån Varbergs ishall och
LG Stream TV och LG Sports TV. Vi tackar så mycket idag. Ha det bra. Hej då.